Det finns ett problem som många i Sverige inte är medvetna om, vilket är att läkare förvandlar folk till pundare. Läkare tar friska människor och ger dem missbruksproblem. För läkare skriver ut mediciner som egentligen är tunga droger med grova bieffekter och väldigt lätta att bli beroende av. Ta till exempel Oxycontin. Det är i princip en kopia av heroin. Och svenska medborgare får det utskrivet för att de har smärta av olika slag. I USA har de stora problem med det här. Det finns jättemånga som börjar med Oxycontin och sedan går vidare till heroin när deras recept tar slut. För att det är samma skit. Tramadol eller Tradolan är väl den vanligaste smärtstillande som man brukar få, och det är i princip morfin fast svagare. Det är en morfinkopia och folk får det utskrivet för till exempel ryggskador, operationer och så vidare. Jag har till och med varit med om att folk får det för tandvärk. Och jag kan säga så här: Tramadol är mycket tyngre än cannabis. Ändå är läkare mer rädda för cannabis. Så det är inte lite ironiskt när flera läkare bokstavligt talat åker dit för langning, där man ibland tjänat miljoner på att ge folk piller. Något som är lustigt är hur media plötsligt kallar detta narkotika och knark, när det egentligen bara rör sig om läkemedel i sjukvårdens ögon, som vanligtvis kallas mediciner. Men helt plötsligt är man alltså villig att erkänna vad detta egentligen är för något. Och det finns ett visst svenskt hyckleri i att behandla heroinkopior som medicin, samtidigt som man kallar cannabis för dödsdrog. Alla sjuka bieffekter ni anklagar cannabis för att ha har faktiskt era så kallade mediciner. Så det är inte cannabis som ger värst biverkningar här. Det verkar nästan som att definitionen av medicin i Sverige beror på ifall företag kan tjäna pengar på det. Och ifall det inte går att ta patent på det, då kallar man det dödsknark. Annars får det privilegiet att marknadsföras som medicin. Hi Larry, how are you? Come in. He used just a single drop, and his hands afterwards were rock steady, and the dyskinesia left. The voice is coming back. It works most of the time. In fact, it's... Nu har svenska staten dessutom gått så långt som att kriminalisera CBD-olja. Den här oljan är alltså inte en psykoaktiv. Du kan inte bli hög av. Den bara råkar tävla med etablerade mediciner. Men den riktiga frågan folk borde ställa sig är: vad är det för slags humanitär stormakt som låter små barn lida hundratals epileptiska anfall per vecka? Vad är det för humanitär stormakt som behandlar rullstolsbundna människor som kriminella bara för att de använder den enda medicinen som funkar för dem? Bara titta på faktumet att CBD-olja förbjuds samtidigt som läkare skriver ut metadon, en annan tung opiat som brukar användas för smärtlindring och avvänjning för heroinmissbruk. Fast ironin i det här är såklart att folk ofta bara blir beroende av metadon istället. Och det här svensk narkotikapolitik når fullt hyckleri. Ni skriver ut tunga opiater till oss och låtsas att det är mediciner, samtidigt som ni kallar oss för pundare för att vi vill legalisera cannabis. Är det verkligen rimligt och balanserat? Och låt oss inte ens börja prata om benzo, vilket inte är en opiat för en gångs skull, men jag undrar om denna inte är värst. Benzo är ett lugnande medel med hög risk att förstöra ditt liv, och jag har 2 vänner som fick det utskrivet av läkarna för att de har sömnproblem. Så lätt är det att få ut benzo. Det är som att du skulle gå till sjukhuset, säga att du inte kan sova, och de svarar med att lägga fram en spruta heroin. Det är nivån det ligger på, och det är bara vidrigt. Och samtidigt så kommer samma läkare som skriver ut det här till dig säga att cannabis är jättefarligt och borde vara olagligt. För tydligen är en planta som växer i skogen och som folk har använt i över 2000 år farligare än heroin. Kodein är ett knark som är vanligt att få som smärtstillande. Precis som de andra så är det här en morfinkopia. Ett opiat, fast lite svagare. Och Läkemedelsverket beskriver kodein så här: vid långvarig användning av läkemedlet finns viss risk för vanebildning och medlet har setts cirkulera i missbrukarkretsar. Rätt använt är kodein ett värdefullt läkemedel som kan vara till hjälp för många patienter. Låt mig fatta det här rätt. Ni tycker att tunga droger som liknar morfin och heroin och benzo är värdefulla läkemedel som kan hjälpa många patienter.
Men cannabis är inte det. Trots att hur många som helst i svåra situationer har beskrivit att cannabis är det enda som funkar för dem. Man brukar argumentera emot cannabis genom att säga att det leder till tyngre droger. Läkare leder dig till tyngre droger. Är det en anledning att förbjuda läkare? Förresten stämmer det inte. Den absoluta majoriteten av människor som röker cannabis går inte vidare till tyngre droger. Det finns ingen seriös forskning som stödjer den här myten om inkörsporten. Bieffekterna av dessa tunga droger jag har beskrivit är att man spyr hela tiden, mår illa, blir fet och svett, inte kan skita, dåsig hela dagen, hallucinationer, humörsvängningar, sömnlöshet, depression, ingen sexlust, inget stånd, konstant torr i munnen, abstinenssymptom, sämre minne, kan inte koncentrera sig. Alltså jag kan fortsätta hur länge som helst. Och det här är bara vad som står på FASS hemsida. Det läkaren inte berättar för dig är att när du väl börjar ta en av hans piller så kommer det inte dröja särskilt länge innan du tar 5 olika piller. För när du tar det första pillret så får du biverkningar. Och då kommer han rekommendera ett andra piller för att ta hand om biverkningarna från första. Men då kommer det skapas nya biverkningar av det andra pillret som är till för att handskas med biverkningarna från det första. Och så fortsätter det och sen sitter du där med 10 olika jävla piller och inget hjälper. Du kan inte skita, du kan inte pissa, du kan inte leva. Det är vad läkaren gör med dig. Och så säger de att det är mediciner. Så folk äter 10 piller samtidigt. Vissa äter till och med upp till 20 piller samtidigt. Men sen så upptäcker de cannabis och så slutar de med allt det. Så istället för 20 olika droger så använder de nu bara en drog som funkar bättre än alla andra 10-tals kombinerat. Och ändå så vill läkare och lagstiftning säga att cannabis inte har något värde. Man kan dö av abstinensen på benzo och opiater. Man kan alltså dö ifall man vill sluta ta dessa mediciner. Men det finns ingen som dör av abstinens för att man slutar röka cannabis. Och det sjukaste av allt är när det händer med barn. Det är det värsta. Läkare kan sno en människas liv ifrån dem. När en mamma gav sin dotter cannabisolja för att behandla hennes grova epilepsi så dök en expert upp för att säga att det är dåligt. För vi vet inte hur THC påverkar en ung hjärna. Nej, men läkare vet ju heller inte hur ADHD-mediciner och antidepp påverkar unga människor i längden. Men ändå så är de ganska glada i att skriva ut dem. Ifall någon måste välja mellan biverkningarna från mediciner och att bli lite seg i huvudet av cannabis så det tror jag nog de flesta väljer cannabis. Varför inte bara låta folk bestämma själva? Jag tror människor överlag är kapabla nog att avgöra vilken medicin som funkar bäst för dem. Så varför inte bara ge människor rätten att bota sin egen sjukdom? Bara en radikal tanke där. De så kallade medicinerna som den här lilla flickan fick av läkarna gav henne nya anfall och fick henne att vilja begå självmord. Ändå är experterna helt okej med att sådana piller ges ut till barn. Men hur tror du att en utvecklande hjärna påverkas av tunga läkemedel med sinnessjuka bieffekter som självskadebeteende och grov apati? Så att många läkare är korrupta och fjäskar för läkemedelsföretag är det ingen fråga om. Det blir lite oundvikligt när nästan 1000 miljoner pumpas in i sjukvården från privata aktörer. Och svenskar är så naiva att de avfärdar det här allvarliga samhällsproblemet som en konspirationsteori. I Sverige så tror man på fullt allvar att rika människor med makt vill dig väl. Politiker, läkare, storföretag, ja de är jättesnälla allihop. De har inget vinstintresse i något de gör. Du kan helt klart lita på dem. Det är därför ett läkemedelsföretag delade ut mutor så att deras drog skulle ges till människor som egentligen inte behöver den. Det är väldigt altruistiskt det där. När det kommer till cannabis så är man helt plötsligt idealist. Ingen ska någonsin behöva ta droger för att kunna må bättre. Fast när det kommer till heroinkopior så kallar man det för medicin. För det kan hjälpa folk. Det äckligaste med svensk narkotikapolitik är hyckleriet. Uppenbarligen så tror vi redan på att knarka ner folk som har problem. Vi vägrar bara ge dem rätt knark. Cannabis har mildare bieffekter än de tunga drogerna som läkare regelbundet skriver ut. Så vad vore katastrofen med att legalisera gräs som medicin? Det svenska folket tycker att det är ett jättestort steg att ta när vi redan delar ut droger till folk. De drogerna
är bara inte lika bra. USA har fattat det, Norge har fattat det, Kanada har fattat det, Danmark har fattat det, Tyskland, Polen. Alla börjar ta till sig av den seriösa forskningen som finns om cannabis istället för att fortsätta lyssna på skräckpropaganda. Förutom Sverige. Så det är inte bara invandringen vi är extrema med, det är hälsopolitiken också.